El Kabir mot Sebastian. Fatsetas. Magnus Eriksson, sista i sticker. På bollen också. Anfallarna in i boxen. Och här är El Kabir! Med drömläge för Djurgården. Ny bra chans. Det är Djurgården som vaskar fram de bästa målchanserna i matchen hittills. Och leder med matchens enda mål. Ja, jättefint anfall igen. Sissa som har varit mycket aktiv på sin högerkant. Och så har man tre spelare i helt rätt position. Titta där, de ska vara precis så. En spel på första, en på i mitten och sen kommer en på bakre och släpar. Det är bara Sävarssons block som är duktig.